outfit for network girls. Of jullie hebben ons een girl Lolita outfit, men ze wil voor metamorphos. Girl Lolita, dit is de horror Lolita. Från Bodyline och Juan Lolita är då en blandning mellan Lolita och traditionell japansk klädstil. Andrea har på sig en Pirate Lolita outfit från Alice and the Pirates, som är ett litet märke från Baby Pissars and Rice. Och Katja har på sig en hemmasydd corona-outfit med en blus från Innocent World. Plastic Lolita outfit, men du från Metamorphos. Jenny har också på sig en hemmasydd Plastic Lolita outfit.